استاعي كان لا شو لا لو ديو لو أوجد ولا؟ نوال السعداوي. نرحب بهاي المقابلة للجريدة المساواة باللغة الكردية. أنت في الكونفرنس اليوم تأكدتي أنه حقوق النساء العالمية هو حقوق عالمية. هل تقدر توضحي لنا معنى عملية هاي حقوق النساء والعالمية؟ يعني مثلا نمسك العادات السلبية في بعض الثقافات زي ختان الإناث فمرة في لندن أنا بفتح الجارديان فلقيت واحدة فيمينست بريطانية بتقول ختان المرأة في مصر ده جزء من الثقافة وجزء من الثقافة بتاعتهم وهم أحرار وأنا لا أعلق على ذلك ربما ده بالنسبة لهم شيء كويس فأنا لا أعلق على الثقافة النوع ده إنهم يعتبروا أن حقوق المرأة ليست إنسانية وليست عالمية وإنما كل ثقافة بقى تعامل المرأة حسب الثقافة والدين يعني لو في الدين المسيحي أو الدين اليهودي مثلا بيقول أن المرأة تقعد في البيت وتنضرب لأن ده في الدين اليهودي الدين المسيحي لأن رأس المرأة هو زوجها يبقى كذا في الدين الإسلامي أنها تلبس حجاب يبقى هو ده أنا ضد هذا عالمية حقوق المرأة إن المرأة إنسانة وحقوقها إنسانية عالمية لا تخضع للفروق الثقافية في كل بلد ما فيش حاجة اسمها خصوصية ثقافية هنا خدتي بالك؟ صحيح شكرا جزيلا وفي هاي الكونفرنس اليوم كلنا حكينا عن المواضيع المرأة في أفغانستان والعراق والمصر كده وكده طريقة الحل هو الشغل المشترك نتورك وكونكشن بين المرأة وبين المنظمات النسوية شنو معنى العملية لهاي الطريقة للتسهيل للعالم الأفضل للنساء شنو الطريقة العملية نتورك شنو معناتها تقدر توضحي لنا هاي بدون تضامن بين النساء في جميع بلاد العالم مشكلة المرأة لن تحل لأن لا تستطيع أي بلد وحدها أن تحل مشكلة النساء هي مشكلة عالمية إحنا قلنا حقوق المرأة عالمية إذا مشاكل المرأة عالمية إذا نضال المرأة عالمي إذا مقاومة النساء عالمي من هنا النتورك لازم كلنا نتعاون سوا ضد جميع الثقافات والأديان والقيم التي تقهر النساء في أي بلد صحيح أوكي. في سؤال تاني؟ بلي سؤال. سؤال واحد بلي بالنسبة للعراق أكو شعار يقول لا للاحتلال الأمريكي وإحنا منظمة النساء هناك منظمة الحرية النساء نقول لا للاحتلال لا للفرق الإسلامية شنو رأيك عن هذا الشعار؟ طبعا لا للاحتلال الأمريكي والأجنبي والإسرائيلي ولا أي احتلال أجنبي لا طبعا لا بالثلث ولا للدولة الدينية أنا ضد الدولة الدينية في أي بلد والحقيقة إسرائيل دولة دينية يهودية هي اللي عملت بلقنة في المنطقة
يعني هي اللي عملت المشاكل كثيرة. والاستعمار الأمريكي يؤيد الدولة الدينية لأنها فرق تسد، هم بيستخدموا الدين عشان يقسمونا ويفرقونا. فشوفي نتيجة الاحتلال في العراق الشيعة والسنة، شوفي قبل كده ما حتى صدام حسين بكل مساوئه كان أفضل من هذا الاحتلال. فإذا يعني ناخد بالنا جدا، العراقيات واعيات جدا. أنا مبسوطة منظمة بتاعتكم أنكم بتحاربوا ضد الاحتلال الأجنبي وضد الدولة الدينية وبتطالبوا بفصل الدين عن الدولة، ده مهم جدا جدا. شكرا. آخر السؤال هو ما هي إبلاغك مسيت للنساء العراق؟ مسج بلي إن كلنا نبدأ بنفسنا، يعني كل واحدة تبدأ تحرر نفسها من أفكارها وتراجع نفسها وتحرر بلدها وقريتها. يعني ابدأ بذاتك بنفسك، ابدأي من هنا والآن. أنت في السويد مثلا أو في أي بلد، ابدأي من هنا مع المهاجرات. يعني نبدأ بالنفس مش بالآخرين، ونعمل كونكشن بقى وروابط مع الآخرين. وباسم قراءة الجريدة اليكساني جريدة إكواليتي نشكركم. شكرا جزيلا. وأشكركم كثيرا. شكرا جزيلا. شكرا. Vilket önskemål de har och vilket situation de har. Men om det finns någon fråga, jag är här och jag kan svara. Men jag tror de tydligt de har berättat vad de vill, vad de skulle göra. Första veckan av juni, jag och min kollega Hanna Larsson, vi åker igen till Afghanistan. Vi stannar en månad där och vi gör en film till. Men det här är inte bara filmen, vi har gjort massor saker. Till och med vi kunde träffa Leila Langari och vi kunde börja jobba med Mumbai-studenten i Afghanistan och vi skulle fortsätta den här jobbet. Tack. Har ni någon fråga? Vi har kvinnorörelse i Iran har mycket erfarenhet av den här islamiska regeringen i Iran. Men hur vi kan dela vår erfarenhet med våra systrar i Afghanistan? Hur vi kan byta den här? Vad kan vi göra för dem? Vi har erfarenhet av den islamiska regeringen i Iran. Men de hade helt annat. Nu när man tittar på lagen i Afghanistan, det står så här. Afghanistan lag, grundlag, accepterar mänsklig rättighet, accepterar kvinnors rättighet och samtidigt står så här. Så, men allt skulle vara med shariatlagen. Men hur man kan jobba med kvinnor för att säga till dem framtiden, det här är möjligt, det är samma som Iran. När vi åkte där, vi visste inte så mycket, vi har läst bara. Men vi gick där för att undersöka vad kan man göra. Och nu vi vet, vad kan vi göra? Ja,
vi har en program och vi har börjat, men du skulle veta som i Afghanistan också man måste vara mycket försiktig. Om man skulle jobba som rava jobba, det här är jättesvårt. Om man skulle vara en laglig organisation, det här är helt annat. Och vi gör på våran sätt, vi har börjat. Tyvärr, vi hinner inte med fler frågor, även om ni har det. Vi får nog ta det under pausen så vi hittar längre och ta frågorna. Nästa talare, hon blev medlem i Vänsterpartiet 1991. Partistyrelseledamot sedan 1993. Riksdagsledamot sedan 1994. Ordförande i partiets kvinnopolitiska utskott 1993 till 2001. Partiordförande mellan 2003 och 2004 och andra viceordförande sedan 2004. Och det här är intressant, det som står nu. Hon har 110 högskolepoäng i politisk teori, pedagogik och psykologi. Hon har erfarenhet i bland annat informationssekretariatet för kvinnoforskningen vid Arbetslivscentrum. Varmt välkommen, Olle Hoffman. Varsågod. Thank you. And dear friends, feminists and fighters. First of all, I would like to thank you for giving me the opportunity to address you today. For 2 days, one in English and one in Arabic and Kurdish, we are going to discuss how we together can fight one of the most ancient structures in the world. Combating patriarchal violence, that is structural violence against women, is not the easiest thing in the world. We are dealing with one of the oldest oppressive structures, probably as old as the existence of men and women on this earth. Male violence against women is an expression of men's power over women. Patriarchal violence against women is a danger to every single woman. Some of us will be beaten, raped, or murdered. The rest of us will learn the lesson from what happened to our sisters, mothers, or friends. Patriarchal violence against women is limiting every woman's freedom of movement and liberty of action. It is limiting every woman's right to freedom from oppression. Because every time one of us is beaten or raped, it is a signal to the rest of us. Behave like the patriarchy expects a woman to behave or get punished. Since violence against women is regulated in so many international conventions, it is surprising that it still exists. So many presidents, kings, and parliaments have ratified the 12 different international conventions on violence against women, and yet so many presidents, kings, and parliaments believe that they have more important things to do than to abolish all violence against women. If they had taken these conventions seriously, they would have realized that they have to take measures to ensure the freedom for all their citizens, women as well as men. 1995, Sweden got a reward as the most gender equal nation in the world. Ever since, we like to put forward gender equality as one of the most Swedish values there is, as something that defines us as a people. We are equal. At least the most equal country in the world. At least in 1995. We noticed that what we had managed to do here in Sweden had not been done in the rest of the world. We were upset over the terrible repression women in Afghanistan are living under, over the honor killing in Pakistan, the stoning of women in Iran, acid attacks on women in India, murder of baby girls in China, and female mutilation in Somalia. And we connected these deeds with nationality, religion, and culture, rather than with political oppression. They are living under such terrible circumstances while we here in Sweden. Hon arbetar i Länsstyrelsen Stockholms län som samordnare för regeringsuppdraget stödinsatser för ungdomar som riskerar att utsättas för hedersrelaterade våld.
Hon har många år i nationell och internationell ideellt engagemang. Först i Latinamerika och sedan i Sverige. I mänskliga rättigheter samt fred och konfliktlösning utifrån ett feministiskt perspektiv. Hon sitter i Women's International League for Peace and Freedoms International Executive Committee med särskilt uppdrag att leda arbetet i kommittén för kvinnors ledarskapsutveckling. Hon har publicerat debattartiklar i svensk press. Har också publicerat en egen litteraturlejestriad, så det var nästan rätt. I want to start also saying that thank you for inviting me to be here with you, all of you. I am part of the administrative board of Stockholm County since 18 months to support both local authorities and different actors in civil society to prevent honor-related crimes against girls and women and to provide protection to those already affected. While working with this issue, we have realized that it's difficult to have a clear picture and in deep comprehension of the problem. The government's increased activities and concern about these issues of creating protected shelters. But what we know is that creating protected shelters for affected women. But we know that Fatime Sahindal was not killed because she was. So after 2 years working with this, we have moved to other positions. And what we have realized is that there is a big need for education about these issues. So this is what we do most in it. This is what we do most in it, to work with education, especially for social workers, for prosecutors, for teachers, for police, to try to understand what the whole is about and to find out good ways to intervene in early time, not when the crime is already a fact. I was invited to this conference to represent Stockholm's county local authorities, but I want to represent myself too, because besides this job I have now for 18 months, I have been involved working with these issues, the issues of... ...och började sina politiska liv redan vid 20 års ålder. I Sverige bildade hon Iransk kvinnors kamp för frihet 1996. Hon har varit aktiv när det gäller kvinnors frågor, speciellt invandrarkvinnors och ungdomars situation i Sverige. Hon har bildat internationella kamp för kvinnors rättighet år 2003. Idag jobbar hon som projektledare på en resurscenter för kvinnor. År 2004 bildade hon med 55 politiska aktivister, män och kvinnor från Iran, Rahainsan, det vill säga att kämpa för kvinnors frigörelse. En organisation som är aktiv i EU, i Europa och USA och Iran, och som kämpar för iranska kvinnors rättigheter i Iran. Varmt välkommen, Mariam Afrasiab. Den här gången hoppas jag att jag har uttalat. Hej, hoppas jag orkar. Lyssna på mig också. Det har varit en lång och givande, tycker jag. Fantastiskt. Jag tänker, när jag har fått erbjudande av Halal och så jag tittade på innehållet, vad ska konferensen innehålla, så tänker jag samma sak som var en av tjejerna som var här från Malmö som har fått. Så tänker jag precis samma sak. Okej, vi kommer att där prata om kvinnor omvärlden, eller Iran, Irak och sen Afghanistan. Men just de kvinnorna som är framför oss här i svenska samhället. Hur vi gör
Jag vet att det finns många organisationer, var och en från sin sida, kämpar för kvinnors rättighet och speciellt när det gäller invandrarkvinnor. Men det här kämpen som vi gör, det är var och en på sin håll. Vi har inte bildat någon riktigt nätverk, tycker jag, omkring de här frågorna omkring invandrarkvinnors situation i Sverige. Alla försöker på sitt eget håll, och sen har jag sätter värde på att vi blir aktiva i samhället och försöker lösa sina problem. Andra sidan tänker jag en sak som är viktig för oss också, som det är många av, jag vet många av kvinnoorganisationer jobbar med det här. Kvinnorna som kommer hit på giftermål och deras situation. De där kvinnorna som ibland de blir tvungna att acceptera misshandel och våld på grund av de rädslan de skulle inte skicka tillbaka till sitt eget land. Sen när det, om de kommer att skilja sig, så blir situationen för dem: nej, ni har inte gjort polisanmälan, det finns inte någon, någonting som visar ni ska någonting att bli inte upprepning, och sen kommer du få resultat. Men tyvärr, man måste upprepa några saker ibland. Annars, för att problemet är kvarstår, så det är inte alltså löst problem som vi pratar om. Så därför vi upprepar mycket så här med kvinnofrågor, alltså kvinnor med invandrarbakgrund, så allt annat när det gäller den här frågan. Jag ska prata här alltså som en kvinna som har kämpat för, som alla andra som har kämpat för kvinnors rättigheter under mitt liv. Och, alltså den största delen av min alltså liv som är aktiv i Irak, och sen den 11-12 åren, alltså senaste 11-12 åren var i Sverige. Så jag kände mig var som helst och när som helst jag kan göra någonting för kvinnor. Det hindrar inte mig om jag bor här i Sverige eller bor i Afghanistan eller bor i Afrika. Det var själva känslan som jag har haft hela tiden. Så jag brydde mig inte om. Även första gången när jag flyttade till Sverige, så jag efter en vecka började jag med någonting att göra på engelska från början. Nu mitt engelska försvann. Men sen började jag med svenska. Så som en kvinna som lidit, både lidit och varit aktiv och mot diskriminering och ojämlikhet i samhället. Jag ska börja med en liten alltså, upplevelse som min barndom. Alla har pratat om Irak mycket, så jag vill inte gå djupt i det. Jag vill komma till mitt jobb här, för att det var lite tillräckligt med Irak också. Men jag ska jämföra lite mellan Irak och här. När jag var barn och jag var i andra klass, alltså årskurs 2. Jag bodde i en by mellan Irak och Iran. Det var gränsen alltså. Det var gränsen och det var kanske tusen hus. Några tusen invånare. Det var en lite stort by. Men där var krig då. Det var 70-talet. Det var krig och skolorna stängdes. Jag och en annan flicka var i skolan som flickor. Men resten var, vi hade till årskurs 12 i byn. Men när kriget började, skolorna stängdes. Och jag skickades av min familj till stad för att fortsätta halva läsåret. Men resten av alltså eleverna, de förlorade halva året. Jag pratar om det här. Jag skickades till en stad. Och det tog för mig en vecka för att det var krig. Och i själva verket, det var bara två timmar man kan åka dit. Och alla som bodde alltså, i området, de pratade om min pappa och familj. Hur ni skickar en flicka i årskurs 2 till stad för att fortsätta skolan. Och sen det var alla som pratade om det och var förvånad, även i en by, hur en man gör så.
och med, skickar flickan med en främmande, alltså människa, till en stad. Men han gjorde det här. Och nu, även om folk pratade om, även om alltså var lite motstånd mot det här, men nu när, förra året när jag åkte tillbaka till Irak, jag var där ungefär 6 månader med Maria Pilar Reyes. Hon vet, vi hade kontakt med många av som jag hade kontakt med när jag var där. Så jag, det var helt annorlunda nu. Om min pappa nu kommer och skickar mig till en alltså stad för att fortsätta skolan, det går inte alltså. Det är inte för att alltså med tvång, inte bara samhälle, alltså politiska grupper, kvinnofientliga grupper, även lagligt, efter 1991 står i lagen i Irak att mannen har rätt att döda alltså kvinnlig anhörig på grund av sexuell angelägenhet eller att utanför äktenskap och så vidare. I 7 alltså paragrafer. Så det är lagligt, min pappa kan inte skicka mig även om han vill. Så jag menar, även i dessa länder, folk, alltså det finns moderna, radikala också, alltså de som tänker faktiskt med jämlikhet, alltså stödjer jämlikhet och frihet för kvinnor. Så min pappa var inte högutbildad heller, men han var mycket radikal. Så nu när jag ser människor här, alltså invandrare med invandrarbakgrund, jag blir förvånad. Min pappa var 17. Det finns massor som min pappa är i Irak, i alla andra länder. Vi såg i filmen från Afghanistan kvinnor som tvungna att bära slöja. Hur de uttrycker alltså sig och försvarar deras rättigheter. Så det är däremot lagen, politiken som gäller. Även om jag vill, min pappa vill, vi kan inte göra det. Så om jag jämför med det här med studien med Sverige. När jag kom till Sverige då i 93. Det var lite annorlunda från början för mig att individuella rättigheter var mera än vi hade i Irak. Att vi kunde, alltså, vi kunde klä på oss som vi vill. Och ingen pratade. Jag kunde ha pojkvän om jag vill. Även invandrare, alltså grupper kunde, alltså, de pratade om. Men man kunde vara så att bry sig inte om saker. Men i Irak du kan inte göra så. Du måste bry dig om saker. Du kan inte, även i familjen är. Så dessa individuella rättigheter och frihet fanns och jag såg. Jag såg det här tydligt från början. Men när jag gick upp i saken, jag tänkte, gud, men jag hade samma sak i Irak. Kanske jag var lite speciell för att jag hade genom familjen frihet, eller jag hade inget att hinder för att göra saker och ting, men i samhället hade jag. Men här, jag ser inte så att för både svenska kvinnor och kvinnor med invandrarbakgrund var samma sak. Men för svenska, man kan inte jämföra situationen här alltså med Irak eller andra länder. Det är självklart att de har uppnått alltså många av deras rättigheter och saker. Men fortfarande man måste prata om lika alltså lön för lika arbete. Fortfarande måste man prata om du går på gatan, så om du ser bara en när du ser en man med barnvagn, då kan du se 10 kvinnor. Så det är, man märker tydligt, även om alltså i Sverige det finns problem, men speciellt för invandrarkvinnor. Alltså det här problemet för invandrarkvinnor var, alltså den gjorde mig att vara aktiv här. Och göra det här som jag gjort under det här 11-12 åren som jag bodde här. En av talarna har pratat om att de som bodde i Irak, Iran, alltså dessa länder, de var mer alltså, radikala än de bor här nu. Det var faktiskt så. Men jag tror det är 2 orsaker finns, om jag bara förkortar saken. Att varför invandrarkvinnor har så dålig situation här. Först, det gäller alltså själva invandrargrupperingar. Att de har bundit med sig
all dessa alltså sin kvinnosyn genom kultur, religion och lagar och alltså dessa som har burit med sig till Sverige och praktiserar här i Sverige på samma sätt som Irak. Hon började arbetet med politisk aktiv redan vid 17 års ålder. 1993 bildade hon tillsammans med andra aktivister oberoende kvinnoorganisationen. Hon har arbetat med hedersrelaterade våld och förtryck mot kvinnor i irakiska Kurdistan. Hon har publicerat boken Hjälp som är en dokumentär om hedersmord. Hon arbetar som redaktör i tidningen Jämlikhet och drivit en kvinnojour i Kurdistan och bidragit till att skydda utsatta och hotade kvinnor. Idag är hon aktiv inom organisationen för kvinnors frihet i Irak. Varmt välkommen och det är ditt, Rega Rauf. Ni känner alla till de fruktansvärda attentat som begåtts i Irak under de senaste 2 åren. Människors liv och säkerhet är hotat. Situationen blir värre och värre. Folket lider. Elförsörjningen saknas. Löner betalas inte ut. Skolorna saknar material och stänger ofta. Det råder akut brist på rent vatten och mat. Och dessutom saknas medicin för såväl barn och kvinnor som offer för krig och attentat. I den här desperata situationen växer islamistiska terroristgrupper upp som svampar ur jorden. De hotar vanliga människors liv och det moderna i samhället. Särskilt hotar de kvinnors frihet och rättigheter. Det finns ingen säkerhet, rättssäkerhet och samhället står handfallet inför hotet från kaos och laglöshet. Den nuvarande regeringen i Irak är en blandning av de mest konservativa och antimodernistiska grupperna i landet. Den består av kurder, sunni och shia-muslimer, kristna och så vidare. Denna sammansättning förstärker motsättningar och fördjupar klyftor mellan människor. Genom att studera regeringens sammansättning kan man se in i Iraks framtid. Den nya regeringens viktigaste mål är att islamisera Irak genom att införa sharia-lagstiftning. Det här innebär självklart att fruktansvärda konsekvenser kommer att drabba folket i allmänhet och kvinnorna i synnerhet. De vill att Irak ska som Iran att kvinnors rättigheter 1990. Hon var en av dem som bildade oberoende kvinnoorganisationen i Kurdistan 1993. Bor i Norge sedan 1997 där hon är företrädare för kvinnofrihetsorganisationen i Irak. Varmt välkommen från Norge och här på Munse. Jag vill inte prata länge, jag vet att det är trötta och så slitna, så vi är här för klockan 10. Så jag ska bara prata lite grann. Jag vill inte prata om Irak eller Iran eller Afghanistan, för vi där alla har pratat om den situation som kvinnor har i de landa. Jag vill prata om kvinnor och ungdomars situation i Europa.
speciellt i Norge. För det är cirka 7 år jag jobbar med organisation i Norge. Och så vi upplever många olika problem i Norge. För exempel, bankbeskatt är en väldigt känd och är en dagens tema i norsk TV och i avisna. Efter 1996, jag var inte i Norge den tiden, men har läst en artikel att för den tiden, det var inte en diskussion om tvångsäktenskap i Norge. Men efter att en pakistansk känner det, norska är lite vanskelig kanske. Känner, förstår det? Ja. Okej. Det var en pakistansk norsk jenta. När vi ser pakistansk norsk, det betyder att vi födde i Norge. Kanske faren också födde i Norge. Så pakistanare har för exempel bodde i Norge i länge, länge tid. Hon har skrivit en halv dokumentär om en kvinna som blev tvungen till äktenskap. Hon var 15 år. Och så den boken var väldigt bra och så media och alla myndigheterna och alla organisationerna har pratat om tvångsäktenskap. För den tiden tvångsäktenskap var icke tema i Norge i hela tatt. Så jag vill bara se varför den har blivit tema. För att hon har pratat om ära. Ära är den viktigaste ura i dagens media i alla de europeiska länderna. Inte bara i Norge, kanske i Sverige, i London, i Tyskland, i Nederland. För exempel i Nederland var en jente på 18 år har blivit drept av mannen sin. Alla de problem som kvinnor har i Europa, det är en fortsättelse av situationen, för exempel i Pakistan, Afghanistan, Irak, Iran, så vi ser här i Norge, här är inte Norge, här är Sverige, vi ser i Europa att varför den situationen kommer till Europa. De ser, myndigheten och organisationen ser, det är deras tradition, det är deras kultur. Men vi kan inte acceptera de urarna som vi ser till oss. Så vi måste bara kämpa mot alla de diskriminering i myndigheterna. För de som alla har pratat om det där på grund av kultur, de ser, du är inte norsk, du är inte svensk, du är inte nederländsk, så det är diskriminering. Och så de sätter en gräns mellan, för exempel, norska och invandrare, sällan de har bott i Norge eller de har fått i Norge i många, många år. Den temen som är väldigt viktig i dagens Norge som är tvångsäktenskap, som sagt, omskäring eller omskåring är också en väldigt viktig tema i Norge. Det är nästan var dag eller nästan var vecka det blir prat om det temat. Discussion session now. For those who spoke for the afternoon, I beg you, please take a place here and see if you can answer the questions. Som kvinnoorganisationer som kämpar för kvinnor som möter generellt, och hon vill att var och en av ni skulle svara. And the solution. And the solution och någon slags sammanfattning för hela konferensen, which I think it's Hanna going to take it after the discussion now. Yeah, we're gonna take that as well, both today and tomorrow on our call. Yes, please. Okay.
läsa den igen för irakiska kvinnor för i Stockholm. Jag skulle vilja fråga eller kommentera lite om kvinnor som bor här i Sverige. Och jag tycker det här problemet, arbetslösheten mellan invandrare och kvinnor, det är mycket stor. Och jag tycker inte bara i Sverige, det kanske i flesta av europeiska och EU-länderna. Arbetslösheten mellan kvinnor som har hög utbildning, det är jättestor. Hur det ska gå då med de som har inga utbildningar. Och det är liksom särskilt på sista 3 åren, det har blivit för mycket. Och jag ser inte någon framtid för oss som invandrare kvinnor här i det här samhället. Och för staten gör ingenting för det, för att lösa det. Så jag vill bara kommentera om det. Vad gör staten för sån stor grupp? Vi har i vår förening, det är kanske 80% högutbildade och de har inte jobb. Do I need to translate the comment and the question? Yes, please. Why do you need that? Well, she spoke about the unemployment between, which is those how many education? Yes, please. Iraqi women are positioned in Finland. And unfortunately, we didn't understand nothing here because you are speaking just in Swedish. So this is our big problem here. So I think we are so thankful to, especially for Halala, when she arranged and she hardly worked to arrange this conference. But this is, I think, it's negative thing because we don't know what do we think. Because, for example, I want to understand what Tahar or Rega or Sarah or Halala also said. I think we hope another conference, if you didn't do it, you arrange this better. This is one point, maybe it's Christ, but I don't have any resolve to that, so that I should say to you. But I have one question to Ulva Hoffman, I think. She was a parliamentary representative as Swedish party. I want to ask her, to you, here in Swedish, Swedish women, they have rights, they have equality with women, but not enough equality. But you have some, in some demands, you struggled, Swedish women, Scandinavian women, they have a big history to struggle, which they have these rights. But still, they don't get all of the rights with men, for example, salary. They don't get salary the same which men they get it in the work. For example, this is a small violence. You talked so much about that and so many things. I think the big problem that you didn't reach yet to these demands. One of main important that Azam Kampuan talks about that the state is not separate for religion. Did you demand this in parliament, Swedish parliament, to separate religion to state, for example? In Finland, sometimes we ask it to Finnish authority about this point. Still, they don't know answer us clearly. Can you clarify this question to me, please? Thank you. And thank you.
actually, your complaint is a very good one. Indeed. As usual, it's going to land on the head of Halalo. What else? But I think the solution will be for next conference is like those who speak different languages, they can send them their speech before so that we have time to translate it to different languages, and the auditor is going to have a copy, so it's kind of easy, but it takes time. Just a solution for next conference. Do I have to translate her comment? Okay, good. Nadia, please. Thank you very much. My name is Nadia Mahmoud. I'm from Organization of Women Freedom in Iraq. I admired your speech too much. I liked it really. It was lovely. And I missed the other speakers' presentations because I couldn't understand. And I'm quite sure, 100% sure, there are a lot to share in your experience. And I think having been here, I think it's a great opportunity for us to share and exchange our experiences. So I hope for next conference we have the opportunity that we can exchange our experiences. I think it's a chance that we shouldn't miss to learn from each other. we spoke about, in the morning session, about network among women who are in Europe or women from Middle Eastern countries, because we have a lot common among us to get together and work together. I wanted to know what do you think about it, and what do you think about cooperation with other European countries? In the morning we said, and maybe in the afternoon, because I missed that, I didn't understand. I mean, we are facing same problems in Sweden, in London, and in Britain, I mean, in Norway, in many countries. Because as it is that we see with the pressure from Islamic groups, they are trying to influence the community and they are trying to fix the differences, and they are identifying. Actually, my understanding, this session is all about the situation of refugee and asylum seeker in European country. And our somehow. I don't think that there is somehow, because in the morning section mostly about Middle Eastern, the women's situation at the Middle Eastern country, and we came back a little to the women's situation and the cultural and the effect of the culture and religion in our life while we are living in the country, somehow by law the right of the human being recognized and is somehow equal with man. But we were concerned, and I want to participate and with the concern we have about the fate and the future of women and refugee and asylum seeker in European country. I work at UK, and I have an organization called Kurdistan Refugee Women Organization, and we have a project, Violence Against Women Against Violence, which is mainly we work around the issue of domestic violence and only killing on a crime within Middle Eastern community and Kurdish community. My question is, what's going on with the refugee and asylum seeker women? I don't know. Did you think it's the main reason is the multicultural policy? Because from the experience I have and the work, the networking we do with the police and the government at United Kingdom, we explain, because up to the multicultural policy, they said when we come to the issue like honor killing, it shouldn't be criticized because it's a part of culture. That's what's said. And so many information. I am from Democratic Party of Iranian Kurdistan, and I just wanted to say we have voiced our problems several times and all the time, and it is I wanted to say there are just women
who is sitting and listening, but I want the most part of the problem are the men, and they are supposed to be listening, they are supposed to be able to hear our voice. And I think at the same time I appreciate this opportunity, but for me it would be very, very helpful if our audiences were mostly from the were mostly men instead of women. We women know about the problem, but as a solution, as a first step to be able to find a solution, we must be able to express our problem face to face with our men, those men who come from the same culture, and I prefer their presence here, and I think it is it can be done through and through having a plan for the next session. And concerning the, I think I see the necessity of having a unified plans for future measures, actual measures, not just slogan, mottos, talking about problems, but in order to be able to put our point of views into practice and to have to make the first steps or actual measures, we need finding a unified harmony. It is yes, we miss that we can have more interaction with men, but the positive side of it is like we have to make us more stronger, and then have my personal opinion. Yeah. Any more questions? Yes, please. Jag har förmiddagen presenterat mig själv. Jag heter Tara Ahmad. Jag kommer från Irak, men nu bor jag i Malmö. Jag har två frågor till Ola Hofman. Först, jag har frågor om kvinnoshelter. Är det kvinnoshelter det är räckligt att försvara kvinnor i Sverige? Det är sant, finns kvinnoshelter i Malmö, i Stockholm, i Västerås, men kvinnoshelter. Men det är räckligt att försvara kvinnor, invandrare kvinnor. Jag pratar om invandrare kvinnor. Andra, har jag en fråga om friskola. Friskola, det finns många friskola i Sverige. Det är sant, ni säger alltid i alla kanaler säger Sverige, i Sverige finns demokrati, finns jämlikhet och frihet. Men jag tror det frågor och observera. Både två. Friskolan, det är inte, kan man säga, det är inte försvara barnen. Det är inte hjälpa barnen att till exempel lära arabiska eller kurdiska eller annan språk. Förra året det var en friskolan i Jönköping, jag tror. Det var rektoren var jätte stark med barnen. Det var, Han slog barnen. Vad säger ni om den? Det är tillräckligt att stoppa den situationen eller ni fortsätter med den metoden? Tack. I'm going to translate back to English. I can't see your smiley face. First question was about jag tror att om vi började i morse prata om nätverksarbete inom hela världen,
Och nu vi pratar arbete inom Sverige. Jag tror att många har kommit från andra länder och pratar som Bahar om hur jag och andra länder i Europa. Jag tror vi behöver en sån här nätverkarbete först inom Sverige som alla kvinnor måste, alla organisationer och som jobbar och arbetar, föreningar som jobbar och arbetar för kvinnors rättigheter och för sådana här frågor med invandrare, kvinnor med invandrare bakgrund och sånt här. Först vi behöver en här nätverkarbete inom Sverige och sen lite inom hela Europa och sen inom hela världen. Så kan vi jobba och kan vi utvecklas och jobba mycket bättre. Jag har bara en kommentar, jag har inte så mycket. Vi hoppas att ni jobbar verkligen och tänker det mycket. Nu kan vi få I know if there will be time for me to answer all your questions, but I try to be as brief and short as possible, but still do it. First of all, in Sweden now, for a couple of years ago, we separated the church from the state, so we don't have any state church anymore. And I don't know if that makes any difference or not, but it feels good to not having a state church. We still have the freedom of religion. That means that you should be able to, to be a Muslim in Sweden and also have different kinds of churches and so on. And I think you also wanted to know what kind of problems the women's organization meet in Sweden. Well, there are quite many, I would say, because first, the money that we get from the government is very little, and it goes mostly to the different parties, women's organization. And then we also have money that goes to different immigrant organizations, but then to the nationwide organization. And that means that women within different kinds of immigrant organization, they have to fight to get some money. And now finally the government has been aware about that, so hopefully now we will change the system so that women's organization, irrespective of if they are Kurdish or not connected to a nation organization, they should be able to apply for money. And that's something that all the women in the parliament from the different parties, we have fought for this together, and now we have put a lot of pressure on the government, so that will happen. Hopefully that will happen. The problem in Sweden, I would say, is that we have overall, I would say that we, from the very first beginning, when we started to work with, when immigrants started to come to Sweden, I tried actually in my speech to give a picture of what happened in Sweden then. We suddenly realized that people that we were talking about living far away from Sweden, they were here. And then we have to change, because then it was not us and them, and then it's just a big us, or a big we. But we still continued. What we continued to do then was to say that what happens to immigrant women, like